God morgon och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Jag är så trött. Vet ni, jag har tänkt så här att jag ska börja springa nu varje dag. Eller kanske inte varje dag, men några dagar i veckan. För att jag vill bli mindre deprimerad. Eller, alltså jag är ju inte deprimerad, men jag har ju tendenser ibland. Och de går bort när jag springer. Så att nu ska jag springa. Jag tänker, ska jag springa innan jag äter frukost? Jag sprang igår och då var jag så trött och så fick jag så här mensvärk, fast jag inte hade mens, jättekonstigt. I alla fall, ja, men jag springer nu, klockan är 8:30, så kommer jag hem. Jag måste ändå förbi affären köpa banan typ och magnesium. Så jag ska ta på mig, jag tänker ta på mig samma träningskläder som jag hade igår för att, ja, jag är äcklig. Och den här vloggen till ära är sponsrad av Stronger. Så den här vloggen är i samarbete med Stronger. Så jag sprang i deras träningskläder igår och jag ska springa i dem idag igen. Här är de första tightsen. De var väldigt fina. Ja, förlåt, man kanske ser min trosrand. Alltså, ibland orkar inte jag bry mig om att man ser trosrand. Folk är såhär, man måste string under. Nej, palla. Sen har jag en sån här sporttopp. Sen har jag en av deras t-shirts där. Den här var väldigt skön. Ja, den luktar inte svett. Även fast jag svettade som en gris igår. Och sen ska vi se deras hoodie. Så där. Den här är ju skön för att den har liksom en krage så här. Och det gillar jag för att jag ska ut och springa och det är ganska kallt ute. Så, då är man redo. Fast jag kommer inte springa i det här, jag kommer behöva dra på mig mjukisar. Så det här blir som ett underställ nu. Typ av mjukisar och det här också. Gud, för det är ju så kallt ute. Alltså jag är så här, jag orkar inte med kyla. Så jag ska på mig det här också. Alltså en tjock fet jacka och en till underställsjacka. Ja, kommer jag palla springa nu? Och jag är också så här jättefinnig för att jag har gått av minipiller och min kropp fattar inte vad som händer typ. Det är härligt. Ja, så jag försöker få tillbaka mitt liv nu genom att kanske springa lite. Och att jag har inget gymkort längre för att mitt gymkort har gått ut. Jag funderar på om jag ska ha kvar på det gymmet jag är nu eller om jag ska byta till Sats. Och samtidigt som jag funderar då är det så här, ja, det går dagar då jag inte gymmar och jag får panik. Jag kommer visa fler kläder från Stronger sen i alla fall. Alltså det luktar äckligt i mitt kylskåp. Vilken härlig dag. Nu kommer jag ju typ svimma när jag ska ut och springa. För jag är så trött. Och blodsockret går upp och ner så här. Men jag hoppas på att kunna inspirera dig till att springa lite hemma. Åh, oh, det är så stökigt här. Jag måste ta hand om stökigt. Okej, nu drar vi. Åh, jag vill inte. Men man måste. Men jag vill inte. Men jag måste. Jag kommer må så bra sen. Du vet många som har den här mentaliteten som är så här, vadå om du inte vill träna eller springa, då ska du inte göra det. Man ska inte göra någonting man inte vill. Men grejen är att folk fattar inte. Jag vill ju inte nu, men efteråt kommer jag ju vara väldigt glad att jag gjorde det, för att jag mår ju väldigt bra efter jag har sprungit. Jag springer också typ 3 kilometer. Alltså så kort sträcka är det. Och jag blir helt slut. Jag har typ väldigt dålig kondition, har jag märkt. Och jag tänkte också att jag ska springa nu inför midnattsloppet. Och det är ju en mil. Det är bra att börja nu i alla fall. Ja, skitsamma, det bara blev för mycket. Nu går vi ut och springer. Alltså det här. Nu är man redo. Alltså verkligen så här. Jacka, underställsjacka. Den här tröjan från Stronger. En till tröja från Stronger under där. Mjukisbyxor, tights. Och det här är bäst. Mina strumpor. Nu är jag redo, nu ska vi ut och springa. Och mössa på det. Fast det kanske kommer bli jobbigt med mössa tänkte jag. Det kanske är skönt att ha huvudet fritt. Ja, jag ska med min midjeväska också. Den här. Gud vad redo jag är. Jag ska bara springa 3 kilometer. Man bara snälla. Känns för jävligt. Jag är inne på apoteket och ska köpa magnesium. Jag tror att jag ska prova den här. Jag har handlat mina bananer och magnesium och så handlade jag i kaffe. Måste alltid ha i kaffe. Så nu ska jag hem igen. Och det är storm ute idag. 4,5 kilometer. Det var kanske dock för att jag gick lite också i affären. Oh ja. Nu mår jag bra, nu får jag runners high. För att jag ska motivera mig själv när jag springer. Jag lyssnar på podd också kan jag säga. Och också så här verkligen så här. Jag lyssnar också på Anders Hansen. När han pratar om hur man ska springa för att ja, hjärnan behöver det och så vidare. Så det är också en motivation i sig. Men en motivation jag har är, för nu har inte jag tränat på typ 1,5 veckor. Och jag har känt så här, alltså jag glömmer bort varför jag mår dåligt. Och sen så kommer jag på så här, men det är för att du inte har tränat. När jag springer, då tänker jag så här, varje steg du tar eller så här, minskar depression. Så ju mer du springer, desto mindre deprimerad blir du. Så det är liksom min motivation så här.
Ju mer jag springer, desto mindre deppig blir jag. Jag känner mig på topp. Förutom att jag är helt klibbig överallt nu. Av svett. Jag har också så här lager av kläder på mig. Men det måste man ju ha för att det är kallt ute. Frågan är om jag ska äta nu direkt. Äta direkt. Eller duscha direkt. Jag är ju så ofräsch nu. Skulle typ... Ja, det är helt blött överallt här. Jag måste klä mig. Det som är skönt när man är ute och springer på morgonen, vet, man är ju varm när man kommer in. Och för er som vet så är min lägenhet den kallaste som finns. Så nu är det ju varmt här inne. Jag är inte sur på frukost nu dock. Kolla, alltså jag blir så här... Det kanske inte syns dåligt ljus, men jag blir så fläckig när jag springer. Ett inre lugn befinner sig i mig just nu. Här köpte jag magnesium, Kronas apotek. Vet inte om den ska vara bra. Och sen så när jag var inne på apoteket så såg jag det här Manuka Honey Drops. Jag vet att honung inte är veganskt, men så noga är jag inte liksom. Och jag har smakat dem här förut av Sam, och det är det godaste jag ätit. Och det ska tydligen vara, väldigt nyttigt med Manuka Honey. Och sen har vi äppelmos, mellanrost, snabbkaffe, Coops. Jag vet inte om den kommer vara god för att det är Coops, men det tror jag nog det blir gott. Och sen har vi kaffe. Jag köper snabbkaffe också för att jag orkar inte koka och jag dricker inte så mycket. Jag fick också ett meddelande nu att jag ska vara på ett möte, ett lunchmöte idag. Så väldigt spontant. Det var väldigt skönt, för jag trodde jag skulle vara hemma hela dagen. Så det var skönt att veta att man ska få komma ut lite. Men gud, lugna ner dig. Gud vad det puttrar här. Puttra. Ta lugnt. Det är ingen krissituation. I met this girl when I was 12 years old. Give her everything, just shot of the world. Could get a grip every time I tried to hold on, I slip deep in this feeling that gravity pulls me down. I know I'm tripping, I'm falling in love with the drum breaks. She keep me safe for the gun. Okej, jag vet inte om det är rimligt, men jag ska försöka få i mig all den här gröten. Det är så mycket gröt. Jag tror inte att det är rimligt. Jag känner av att jag åt ganska dåligt igår, och då känner jag så här, jag måste få kompensera upp och äta mycket idag. Jag ska försöka äta upp all den här gröten då. Och så lite kaffe på det. Alltså jag måste bara säga, det värsta med att bo själv hörni, det är att man äter så dåligt. Alltså jag tror inte bara att det är jag så här. Men alltså, jag vet att typ så här, min farmor till exempel, hon bor ju själv. Min mamma bor själv. Och jag vet att det är så här att när man bor ensam så är det... Det värsta som finns är att laga mat till sig själv, sen sätta sig och äta den ensam. Alltså, sen nu har jag gjort min frukost här. För att det var mysigt om jag hade haft någon här nu och sitta och äta min frukost med. Nu lägger vi på lite äppelmos här. Alltså jag förstår verkligen folk som bor ensamma och så här typ äter dåligt. Inte för att så här, jag måste gå ner i vikt, utan för att det är tråkigt att sitta och äta själv. Till exempel, det är inte kul att laga tacos och sen sätta sig och äta tacosen helt själv. Och sen ska man plocka in, alltså... Det går jag inte med på. Så här har vi min majestätiska frukost. Och nu börjar jag faktiskt bli lite kall. Så då tar vi morgonrocken. Okej, jag måste duscha så här. Jag känner att det är helt blöt på kroppen. Men okej, så nu som jag samtidigt har träningskläder på mig och har sprungit och är... svettig. Så tänkte jag bara säga att ja, den här vin är då i samarbete med Stronger. Och jag har en rabattkod till er såklart. Men först och främst, innan jag säger den, ska jag visa lite andra kläder. Alltså Stronger har gjort väldigt mycket bra. De har väldigt mycket nytt material på sina kläder, känns det som. Som jag älskar. Nej men, en hare där ute. Alltså jag är väldigt känslig för material. Och de har liksom... ett material som jag inte är känslig för helt enkelt. Jag mår bra i det här materialet. Den här skulle jag typ, alltså den var så snygg så jag skulle kunna ha den till vardags typ. Till att gå ut på krogen, men det är ju lite såhär bara, har du träningströ på dig? Och ibland kan jag tycka att det är skönt att ha en t-shirt istället för ett liksom tight linne. Typ om man ska köra ben, då kanske man inte alltid vill ha ett tight linne. Då kanske man vill ha liksom en fladdrig t-shirt. Och sen så är det de här byxorna som är... gröna. Och sen har de även i andra färger. Typ de här rosa som är samma. Okej, jag kan byta om tre. Här får ni det. Här har vi de rosa. Gud vad härligt. Gud vad fin man var. Ja, så ser de ut. Sitter som en smäck.
Och sen har de även den här beige färgen. Den tyckte jag var otrolig. Och den får ni se nu. Det här var det snyggaste jag någonsin sett i hela mitt liv. Alltså gud vad nice. Det här också, det är nice som man har som, det här är liksom en sport-BH, men så ändå är det en tröja. För att när man har sport-BH så går ju de oftast hit, och då är det så här, då måste man visa mage. Men här måste man inte visa mage om man inte vill. Och så på höga, men gud, det är som en, alltså en hel, som en hel body. Okej, så om ni skulle vilja beställa ett set från Stronger, typ som det här, så kan ni gå in i länken i beskrivningen. Och jag har även en rabattkod till er som är LUCKY20, som ger 20% rabatt. Så all info finns nere i beskrivningen. Och ja, shoppa loss med nya träningskläder nu till våren. Ett spring med dig. Jag är så himla glad att jag gick ut och sprang idag, kan jag säga. Jag känner mig vid liv. Nu ska jag gå och duscha, tänkte jag. Vi ses snart. Det är det ju med det här också. Fel, ja, ja, men det kommer ju bara, alltså det är så vi möjligt. Måste titta på så här, aj gubbe, en stor bil. Så det är så hemskt att jag måste gå på möte så här. Eller hemskt, men alltså det, jag känner mig inte fräsch och snygg. Fan, jävla idealet i samhället. Palla liksom. Bara för minipillerna och jag har slutat med det. Åh, nu är det bara att smörja här och se till att det blir återfuktat. Och sen lägga på någon smink. För jag känner att jag skäms lite att jag har så här mycket finnar. Folk är så här, vadå? Du skäms dig av att du har finnar? Det är inte äckligt att ha finnar. Nej, men jag känner mig inte så fräsch. Va? Var kommer det ifrån då? Alltså alltid när jag har liksom breakouts eller vad man säger. För det första, det gör, alltså jag är öm i hela pannan. För att det, liksom, mina finnar är, det är bölder som liksom, om man bara touchar dem lite så gör det ju ont. Det är inte nice att känna att man är torr och inflammerad i hela ansiktet. Klockan är i alla fall 11:05. Sådär, kolla hur fin jag är. Jag suger på en sån här honungstablett. Jag tar ju min ADHD-medicin och jag får så jäkla torr mun av den. Så det är bra att ha någonting i munnen hela tiden att suga på så att salivproduktionen går igång. Här är min outfit. En blå skjorta och blåa jeans. Nu ska jag iväg på ett möte. Men jag är inte så bra på att filma på möten. För jag är inte en sån där person som bara, är det okej att jag filmar dig? Okej, nu sitter vi på ett möte. Jag tycker det är lite stelt faktiskt. Gud, alltså det stelaste jag vet, det är när det kommer biljettkontrollanter på tunnelbanan och så tar de fast någon som har köpt studentbiljett fast som inte är student. Även det hände nyss. Och jag bara satt där och bara cringeade sönder. Alltså jag fick så här, nej nu måste jag gå av. Ja, nu är jag på väg till mötet som ligger här i Söderhallarna. Vi hörs efter för jag kommer inte filma någonting där. Och där var mötet slut. Och nu är vi på första våningen och jag ska gå ut. Och mötet gick bra och så vidare. Det finns inte så mycket för er att veta liksom så här. Nu ska jag vidare till kontoret. För vi har faktiskt signat och fått vi har signat och fått nycklar nu. Så att då är det bara att gå dit. Och Thomas och Bea kommer förmodligen vara där. Felicia Averklev är ju också med på det här kontoret. Men det vet kanske inte ni, men det är hon. Men hon är ju nu i Sri Lanka typ. Och vi får ju tillgång till kontoret 1 maj. Det är då vi får liksom tillgång till vår del. Men vi får fortfarande ha tillgång nu innan till liksom, ja, byggnaden typ. Så vi ska ses där ändå nu innan. Så nu börjar jag med ett kontoret. Kolla, alltså gud! Det här är vår studio, men just nu sitter vi här för att det är också vårt kontor. Ja, exakt. Det här är kontoret tillfälligt. Det här är Thomas och Ben, ni känner ju dem. Stel dans. Så vi sitter här tillfälligt nu tills maj. Vill du också ha? Ja, du heter kaffe. Ja. Ja, men då så. Kolla ändå, lite mysigt. Alltså, det är fint ändå. Sen ska vi om till en studio. Och sen ska vi få ett annat rum som är liksom mer kontorsvänligt. Som också har dagsljus in. Vi ska väl läsa alltså. Hittar du alltså? Två. Okej. Okay. Oj, oj, oj. Massa to-do-lists på mina anteckningar. Ja. Så här, som jag bara satt och raderade idag. Som är så halvgjorda typ. Alltså jag bara, fan vad omotiverande. Alltså torsdag är en nice dag. För det är så här,
Imorgon är det ändå fredag. Eller det finns alltid en bortförklaring för att man ska få mysa till det lite extra. För att det är ändå onsdag är lillördag. Torsdag är det så här. Imorgon, ja, det är ändå fredag imorgon. Fredag är fredag. Ja. Lördag är lördag. Ja. Söndag, jag måste få mysa till det lite. Ja. Så det är liksom måndag. Och måndag kan vara så här. Men jag är fortfarande lite inne i helgen. Ja. Och så tisdag är den enda dagen som är så här. Alla mår skit. Måndag är ändå så här. Nej men det är måndag, nu ska jag fatta tag i mig själv. Ja exakt. Jag ska träna, äta. Och sen på tisdagen, då inser man vad man har gjort. Men på tisdagen är man bara så här, jag är helt förstörd. Ja. Jag orkar inte ens laga mat. Nej, ja exakt. Och sen på onsdagen, nu är det lilla. Ja, lilla. Och det är också så här, nu är det mitt i veckan, det är inte så lång tid kvar. Ja. Och sen torsdag, nej men imorgon är det fredag. Så man bara, det finns alltid något hopp i människan typ. Nu har vi poddat, som ni såg. Här är Ebba. Henne känner ni ju. Hur gör man snabel på inte Mac? Jag fattar inte heller. Vi snackar på jävligt mycket. Det blev ändå en timme. Ett timmes avsnitt. Ja. Och vi var nonstop. Helt plötsligt så bara, men gud. Ja. Det har gått en timme. Ibland har vi så att vi bara sitter och bara, vad ska vi prata om nu? Vi har inget att prata om. Men det är inte så ofta det händer längre faktiskt. Vad pratade vi om? Att det rullade på, tror jag vi sa. Nej, men vad pratade vi om i podden? Jaha. Skillnaden mellan män och kvinnor. Mm. Mycket manshat igen. Men alltså, p-piller. Mm. Och det är också så här, vi måste också säga, det är inte manshat på en så här, det är inte så här krossa patriarkatet, hata män, utan det är verkligen bara så egna erfarenheter som är roliga att lyssna på. Skillnaden mellan Grindr, vad heter det? Gay Tinder och lesbisk Tinder. Ja. Skillnader där som är, alltså man bara inser hur världen är. Ja. In och lyssna på podden för Guds skull. För Guds skull. Men gör det för Guds skull, annars blir han arg. Inte för din skull. Nej, för Guds skull. Men hallå, alltså, vi poddade en timme senare idag, även fast vi kom hit när vi skulle podda, för att vi satt och bara snackade skiten ur oss. Och sen så babblade vi skiten ur oss i podden också. 2 timmar sedan vi kom hit. Jag tror inte det kan vara bra för stämbanden. Alltså. Jag tror inte det kan vara bra för hälsan. Vi ses hemma, jag pallar inte filma så här när jag är på väg hem. Vi ses hemma. Det har man sett i alla vloggar. Ja. Jag åker. Vi ses hemma. Hej! Och där var vi hemma! Nu ska jag göra mat. Ni kanske undrar bara, du har inte ätit någonting idag. För jag har inte filmat vad jag ätit. Men jag har ju faktiskt ätit lunch på det där mötet. Och nu så känner jag så här att jag är så hungrig. Och sen har jag också ätit massa frukt. Så alltid jag och Ebba poddar så äter vi massa frukt. Alltså jag käkar alltid minst ett päron och typ ett äpple. För att det finns där på kontoret, så vi tar alltid. I alla fall, nu ska jag göra någon av de här. För det var två för... Ja, billigare pris. Får fundera på vilken ska jag göra. Vego Vesuvio eller Vego Tex-Mex? Åh, jag har så svårt att bestämma mig. Nej, vi tar Vesuvio. Jag måste städa här hemma också. Kolla. Jag var ju på Gotland i helgen. Och där är min... här är min mobil om ni ser. Men där är min resväska. Ja, det är skit överallt. Och så har jag bara så här lämnat allting på golvet. Och här också massa disk. Oj, oj, oj. Och sen ska jag nog ringa någon kompis och prata med i telefon typ. Samtidigt som jag städar alltså. Hur gör man med den här då? Jag orkar verkligen inte ställa mig och laga mat nu. Det blir lite pizza! Ungdomslivet! Jag har faktiskt haft en väldigt bra dag. Och vet ni, jag tror att det är för att jag började dagen med att springa. För vet ni vad jag känner? Alltid på kvällen så här, när min medicin börjar gå ur lite och det är så här, jag kommer hem och det är stökigt och allt sånt där. Då brukar jag alltid känna lite ångest. Alltså så här, det är så mycket jag måste fixa och bla, så här. Jag känner alltid ångest. Jag känner ingen ångest nu. Nu känner jag bara så här, du vill bara fixa. Gud vad skönt. Jag tror verkligen att det är för att jag sprang i morse. Är det? Måste jag börja med på heltid? Alltså... Och så en liten ketchupklick där. Alltså antingen är man en person som gillar ketchup till allt, eller så är man en sån som bara, nej men gud, man förstör lasagne när man har ketchup. Man bara, lasagne ska väl ändå ha ketchup. Ja, nu är inte det här lasagne, men alltid såna här pizzor som man köper hem tycker jag ska ha ketchup på sidan. Inte så här pizza man köper på pizzeria, men såna här. Du är inte. Och där har ni hur min dag var. En vanlig vlogg. En vanlig dag i mitt liv. Tack för att ni har kollat. Vad roligt att ni hängde med mig. Tryck på like om det var roligt. Det gör mig väldigt glad och ärad. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Och glöm inte koden LUCKY20 också hos Stronger. Länk i beskrivningen. Puss och kram. Hej då!